Då är vi i produktion. Yes, sådär. Sådär. Ja, och sen har vi här. Den här känner du kanske igen. Gör den. Den här lägger vi in sen då. Du lär med mikrofon. Och vi behöver inte sitta och prata. Jag tror att vi ska prata. Okej. Okay. Här. 1, 2, 1, 2. Okej. Okay. Ja, då är vi här i Gävle igen i studion. Hur var ditt namn? Förlåt, jag hörde inte riktigt. Var du kom? Förlåt? Var du kom från? Här har vi då kameran. Här har vi då en tjej som jobbar som vadå? Bartender. Jag hörde inte riktigt. Okej, nej. Jag kan inte. Och här har vi Jossan. Berömda Jossan ifrån Stockholm. Eller? Var är du kommer ifrån? Storvik. Åh, du Big Storvik. Hello. Och vad har vi gjort nu för någonting? Pratat. Och? Kolla på bilder. Oh, men. Nej, men vi har väl gjort någonting annat innan? Ja, vi har fotat. Vem har vi fotat? Edde. Ja, och vi har faktiskt gjort helt enorma bilder på dig, Jossan. Det var ju grymt vad snygg du var. Ja. Där. Ja, vi ska se här nu igen då. Ja. Här har vi då make-up-artisten. Vad sa du att hon heter? Hon heter Sandra Johannesson. Johannesson. Massage. Ja, nu stänger vi av. Ja, då går vi åter till studion. Johannesson. Ja, jag vet.